Du vet, första kvällen när Sara kom in, då sa ju hon att hon var sugen på mig. Ja, men då var det så här. Men nu är det ju så här att... That's my girl. Jag är skitbra. Alltså, jag är så glad. Alltså, fan. Alltså, att vi klarar en vecka till. Alltså. Och om jag ska säga liksom vem jag tycker finner mest attraktiv, så jag måste säga att det är typ Sara. Alltså. Och jag vet inte om hon är sugen på mig eller om jag är sugen på henne. Boom, bitch! Oj, oj, oj! Som sagt så är jag singel när jag är inne i det här huset. Jag är inte här för att skaffa någon flickvän. Jag hoppas alla har förstått det. Du, den klänningen var jävligt fin på dig. Jag har faktiskt rätt att göra vad jag vill här inne. Fan vad du är skön. Kommer tacka mig för att det var jag som övertalade mig. Jag satte verkligen spiken i kistan, du vet. Mellan dig och Iva, jag satt. Det var jag lovar dig att alltså, han hade nog varit det, men jag gjorde verkligen 100 övertygad. Alltså, ja. Nej, men jag vill bara, så, det var ju liksom, Josh står ju mig närmst där inne bara, så du vet. Adam också liksom, det är ju alltså. Ja. Och personen som ljuger mest på hotellet, det är Makus. Skål på dig. Skål. Alltså jag visste inte, ska jag skratta eller ska jag gråta eller vad ska jag göra? Så jag blev lite så här, ja. Han drar liksom så här, ja du vet att du har fått stanna här på grund av mig. Och han sagt det? Ja. Till dig? Men grejen är, han drar de korten och då vet jag direkt vad han är för människa. Alltså, han förstår du vad jag menar? Säger ju idag till mig, han bara, jag ska inte gå runt och jag ska inte spela någonting. Jag ska bara ta det lugnt och inte säga någonting. Och så säger han det, då är det ändå så här, man bara okej, okay, vänta. Han spelar mest av alla. Adam, han är ju en stor trygghet för mig. För att jag känner ju att jag kan luta mig tillbaka till honom och känna mig trygg. Och jag tycker att det är jätteviktigt för mig. Godnatt. Godnatt. Kan vi ta en promenad ner då? Sofia. Sitt, eller, ja, typ när... Så gott. Ja, godnatt hörni. Godnatt. Nej. Säg. Jag har inte träffat en tjej på jättelänge nu. Typ. Kan du gå lite saktare? Jag går. Jag har fått lite känslor för dig. Det har jag, helt ärligt. Och jag tycker det är för jobbigt. Varför det? Jag vet inte. Vad är du rädd för? För att få känslor på någon. Varför är du rädd för det? Jag vet inte, men så fort... Det finaste man kan jag få, vet, eller? Men så fort jag får känslor för någon ny, sen typ jag har blivit sårad av mina ex, då stöter jag alltid bort. Det blir så starkt för att jag har blivit sårad många gånger, eller ja. Alltså jag blir typ ledsen när jag pratar om det. Jag vet inte, jag behöver så jävla mycket bekräftelse när det gäller såna här grejer, för att jag får har lätt att typ så här, jag vet inte, Vad är det du behöver mig då? Vad är du inte får bekräftelse på? Va? Jag vet inte vad du har varit med om i ditt liv, men... Jag vet inte. Vi sitter i samma tåg, Adam. Hallå! Nej! Oh my god, vad äckligt! Jag åker hem till Sverige, jag bryr mig inte. Ah, fy fan, alltså den är skitstig! Hoppas ni gillade klippet. Gjorde ni det så se till att prenumerera och glöm inte att klicka på den lilla klockan så att ni inte missar en sekund. Ni kan också se hela avsnittet av Paradise Hotel på Viaplay och via Free.